Med över 200 000 följare på Instagram, en plats i parlamentet, improhumorpodden Hallå som hon har med Edvin Törnblom, så är Johanna Nordström en av våra stora humorraketer. Eller stjärnor, ni kan kalla det vad ni vill. Nu ska hon ge sig ut i landet i en stand-up-show som grundar sig i fixeringen vid kriminalpoliser, kanske man kan säga. Idag är jag ute och patrullerar på gatorna, så det är viktigt när man är polis att göra det. Satan, följ med mig, följ med mig. Sofia? Nej, det var inte... Jag har haft span på Sofia Wistam nu ett tag. För att det är civila, så det är nu. Tjena, grabbar. Tjena. Hur är läget här då? Ni står och spejar, eller det... Fan, lite 21 Jump Street här. Det är unga civila, jag gillar det. Ha det bra. Det var inte det där Babben? Varför har du varit då? Vad fan är det för slant? Är du leker du polis nu? Ner på marken, ner på marken. Välkommen hit, tack, Johanna Nordström. Vad roligt att ha dig här. Jättekul att vara här. Ja, Ring polisen heter den här showen. Alltså. Ja. Jag tänker den här kriminalfixeringen som den här karaktären har. Då, vad grundar den sig egentligen? Jag vet inte. Alltså, det grundar sig att jag egentligen alltid har haft så dröm om att jobba som polis. Alltså, jag kommer ihåg när jag gick i skolan och vi skrev så brev till framtida jag. Att jag ville vara så sjungande polis på Hawaii. Alltså, du vet så. Så att jag har alltid älskat själva polisyrket. Beck har ju varit mina liksom, stora favoritfilmer. Det får man ju inte säga. Men den här sjungande polisen på Hawaii skulle ändå lösa brott ja, och döda katter. Jag tror att det var så här, att jag tyckte om att sjunga. Så var jag, så här, jag tar det också bara så att mamma och pappa blir nöjda. Så att de var så här, håll på med musik, det är bra. Och sen, ja. Men jag har alltid fascinerats av det och alltid älskat så här, kriminalserier, kriminalfilmer och... Mikael Persbrandt har ju varit en jättestor så liksom skådespelare, fantastiska. På riktigt, det är inte bara din karaktär, det är Johanna personligen. Men vad är det som har fastnat för oss Mikael Persbrandt? Jag vet inte vad det är. Jag tycker han är dels helt otrolig skådespelare tycker jag. Jag tycker han är helt fantastisk. Alltså, så här, när han gör Gunvald exempelvis tycker jag att det är otroligt. Hamilton, otroligt. Jag vet inte, jag har bara alltid tyckt om honom jättemycket. Och samma med Peter Haber. Alltså, Peter Haber påminner så himla mycket om min pappa när han spelar Beck. Så jag har alltid så känt mig så trygg. Jag kan somna till så en Beck-film. Att jag ligger och så lyssnar på ljudet och bara så här, åh, skönt. Så. Din pappa, ja, men nu, du öppnade den här psykologiska dörren då. Din pappa var ju en trygg person för dig. Ja, ja, verkligen. Med ordning och reda kanske också. Jätte, ja. Jätte. Ja. Så vi kollade alltid på så faror. Beck. Ja. Förutom att han inte är polis då. Men ja, jag vet inte, de påminner sig om varandra. Den karaktären i sättet att vara typ. Ja, så att det har alltid varit... Ja. Känner du att du har en liksom verklighetstrogen bild av polisen faktiskt att syssla med? Då? Nej, det tror jag inte. Jag tror verkligen inte det. Jag tänker att det är så, man går runt i sån och trenchcoat och så speja på stan och så liksom någon ringer på natten och man vaknar och springer ut med liksom och ska rädda världen. Alltså, så tänker jag ju. Ja, jag måste säga att jag är också lite av en polisromantiker faktiskt också. Nu jobbar jag ju med den typen av program också. Men jag tänker på när du är ju liksom en sån raket och en sån stjärna nu, men det har gått väldigt fort också. Mm. När du var liten, när upptäckte du att jag är rolig? Nej, men jag tror det är ändå ganska tidigt. Att jag tror att det var så i alla fall mellanstadiet. Jag vet inte om man säger mellanstadiet längre. Gör man det? Ja, det så fyran, femman. Ja, mycket man inte får säga. Men det är fyran, femman så där, tror jag att jag upptäckte. För jag gick i teater och musikal, alltid gjort det. Och märkte att jag började så vrida på replikerna så att de blev roliga. Medan så min teaterlärare kunde vara så här. Men det här är Romeo och Julia. Alltså, det ska vara allvarligt. Det ska vara liksom kärlek och död. Och jag var så här, jo men det är inte kul. Alltså, så så att jag har alltid varit så lite showig och vet att det ska vara liksom skoj. Och alltid skämtat och liksom varit den roliga tjejen. Så att, ja, det vad har det betytt för dig att vara just den som är rolig då? Mycket. Alltså det grundar ju sig säkert i mycket annat. Jag var ju alltid så att jag måste vara den roliga tjejen. Jag vill att folk ska ta med mig och inte åt mig. Att det var liksom en rädsla i så att folk inte skulle liksom, skratta åt mig. Och så där. För jag visste att jag är inte den så snygga tjejen. Liksom. Så att nu måste jag vara den roliga tjejen istället. Så jag tror att där i skolgången så har det nog betytt väldigt mycket. I alla fall så mellanstadiet, högstadiet. Gymnasiet hittar man ju med sig själv och var liksom mer trygg och så. Mm. Men så att på så sätt har det ju betytt mycket. Och verkligen till nu att det är så att nu kan jag jobba med det. Mm. Att det, ja.
Men när du började din ståuppkarriär så använde du mycket dig själv och dissade dig själv också på scenen. Varför började du där? Nej, men dels så är det ju det lättaste alltså, från början att göra. Så att jag tror att det var egentligen det. Att så här, om jag nu skämtar om mig själv, att jag var van med det. Att skämtar jag om mig själv så kommer folk chatta. Och det gjorde folk. Men sen så tyckte jag att så, jag skämtade mycket om mitt utseende, att jag var tjock och så. Att jag var så här, det skrattar folk lätt åt. Nu kan jag göra det så ibland, men mer så här, att det är okej för mig att göra det. För att annars så är det så... Jag gjorde det mest bara för att folk skulle förstå att jag visste också att jag var så. Alltså, förstår du? Alltså att det blev så. Och det är så himla tråkigt skämt bara. Att det var så jag slutade med det för att jag vill bara... Man behöver inte kommentera liksom, hur jag ser ut. Utan det är så jag är och jag är kul. Nej, men det där är ju en sån konstig liksom, inlåsningseffekt. Att å ena sidan så är vi ju tredimensionella människor och inte vår yta. Och å andra sidan så... Finns det ett sånt stort trauma kring just yta med de sociala medierna, tider som vi lever i, där oerhört mycket för många unga människor handlar om det. Ja. Om det är rätt eller fel och norm eller inte norm och så vidare. Mm. Så ska man skämta om det? Hur ska man prata om de här frågorna för att det ska bli rätt? För att det inte bara ska låsa in oss också i att ytan betyder någonting. Förstår du vad jag menar? Ja, jag fattar. Och jag tror att vi bara måste sluta prata om det. Nej, för jag tror att vi pratar så mycket om det hela tiden. Att det är så, man ska få se ut som man vill och sådär. Och det är klart att man ska få vara det. Men vi pratar ju för mycket om det. Nej, men det, att det blir så. Om jag inte, jag har sagt det. Så här, jag vill inte kommentera hur jag ser ut. Och då kommer inte någon annan kanske heller göra det. Det är kanske någon som slinker in och säger att du är tjock. Och man säger, jo, det är jag. Alltså, eller vad? Alltså. Men jag tror att vi pratar för mycket om det. Och det bidrar till någon hets. Att, så här, att det blir så att vi fokuserar då på hur vi ser ut. Jag mår dåligt över när jag ser och hör folk prata om hur de ser ut och hur man ska se ut eller hur man ska få se ut. Och så där. Jag har följt dig jättemånga år på Instagram. Och där är ju en stor del av din humorgärning begås ju faktiskt på nätet. Och vi har valt ut ett klipp som kom till efter den här debatten kring vintermust. Och den handlar om Sverigevännernas vision av framtiden. Eller? Just det, ja. Älskling, kan du komma med vintermusten? Kommer jag med Ahmeds pepparkakor, ungar? Vet inte du vad som har musik? Nej, imorgon är det juldag, men på ramadan jul tänkte jag åka till farmor och farfar. Men falafel, det är ganska likt Janssons ändå. Tror du på Saddam Hussein, barn? Nu kommer han snart med klapparna. Nej, men herregud, nu är klockan 3, då är det dags för kalifatets julafton. Samuel fick ju baklavan i gröten, alltså det var roligt. Saga! Ingen mer IS-choklad. Du vet, får inte magen. Jag kommer inte äta IS-choklad här framöver också. Vi ska säga att det kanske var Sverigevännernas skräckvision om verkligen. Framtiden. Ja. Ja. Hur kom den här till? Men det var så, jag och min kompis då, Torbjörn, vi satt hemma och var så här, vi måste göra någonting på det här för att folk har blivit liksom galna över att nu ska du inte få äta julmust. Så, men jo, det får du göra. Alltså, det är liksom inget så. Att folk tar så seriöst, det blir den här Facebook-grejen i att här, herregud, nu rasar vi allihopa, vi startar Facebook-grupp, nu startar vi drev, det här, det är en demonstration på Sergels torg, alltså att det blir så jävla löjligt och att de är så här, nej, nu får vi inte ens ha högtider, herregud, vi får inte ens säga Sverige längre, nej, men det, alltså att man blir så, men hallå, vakna upp liksom. Så att det var bara att vi ville driva med hela den här grejen, att hur de tror att det kommer se ut liksom. Deras liksom fördomar, egentligen det. Du ska ut på turné framåt vårkanten, biljetterna släpps nu. Vad är det vi kommer få se? Oj, en otrolig blandning. Alltså själva uttrycket ring polisen är ju också ett uttryck som jag har använt mig av jättemycket i sociala medier. Så att det är ett uttryck, och på scen jättemycket också, att folk känner igen den tonen och det uttrycket, att det kan vara så, man pratar om någonting och man är bara så här, kan någon ringa polisen för det här är sjukaste som har hänt. Så att det kommer vara mycket, mycket, dels att det kommer alltid utgå från det liksom uttrycket, men också min fascination och min kärlek till så Beck och kriminalserier och Mikael Persbrandt och vet han om det här, tänker jag. Jag vet inte. Och jag tycker du att vi ska ringa upp? Gärna. Ja. Jag hoppas han kommer. Det är allt jag vill, att han ska komma. Så att, det kommer en blandning också. Att jag har en teori om att jag tror att jag är kidnappad
kidnappad och sådär. Så det är väldigt mycket olika. Tack snälla. Tack. Lycka till med turnén. Och jag vill säga att i din senaste podd så uppmanar ju ni oss av att vi ska bjuda in er till Nyhetsmorgon. Vi fattar helt självständiga redaktionella beslut på den här redaktionen, kan jag säga.